Ordet i samarbete med AMF Pension. Vi har en liten kamera som tar en liten runddans her ute på gulvet, men medan sitter de vestre delene bakom kameran her. Ursäkta, det här är lite svårt. Men kamera. I de vestre delene her bakom denne kameran så ligger et nedbørsområde. Fremst da i södra delen av Norrland og de vestre delene av Sverige. I de dagene som kommer. Takk tilbake igjen. Takk tilbake igjen. Nei. Nei, man kan ikke ha kameran der. Og nå til kveldens 100-årsprognos. Og nå til kveldens 100-årsprognos. Forandringer i atmosfæren til følge av veksthuseffekten gir i slutten på seklet kraftig høyd nedbør i de norra delene av Sverige. Ja, nå blåser det 8 meter per sekund. Det kjenner du jo. Og enda det er bare 50 kilometer i timen, men vi skal nok forsøke 70, kanskje. Det er 70 kilometer i timen! Det er hård vind! Her er det best å kneppe igjen. Ok, vi tester 80! Hur gikk det der da? Ja, det var lite läskigt faktiskt på slutet. Tanken är ju inte att vi ska stå inne i vindtunneln. Aha, utan... så ni har inte gjort en vindtunnel bara för att meteorologer, så som jag, ska kunna få lov att stå där inne och testa? Nej, inte högre, är du snäll. Nej, inte högre. Ja, just nu befinner jag mig i Björnrike i Vemdalen där det är riktigt härlig skidåkning och vi har ungefär 50 cm med snö i nedfarten. Jag tycker ändå det skulle vara riktigt riktigt roligt att veta att det är någon som har den här på sin vägg hemma i vardagsrum eller vad som och som tycker lika mycket om den som det jag gör. Riktig, riktig god kveld. I dag er det jo 17. mai, Norges nasjonaldag. Jeg har tatt på med min folkdrekt. Jeg hater denne jævla studioen. Det gjør det sikkert ni også.